Så, detta är alltså sista uppdraget i Operation Gettysburg. Och detta uppdrag heter då Kadyrovs anfall, eftersom han kommer göra en picket. Och grattis till er som förstår referensen. Upp och hoppa piloter, detta kommer bli en mycket snabb genomgång, för fienden håller just nu på att avancera mot vår främsta försvarslinje som hålls av Grant och våra kavalleriförband Sherman, Buford och Sheridan. Även om de har många stridsvagnar och eget taktiskt luftvärn, begär de omedelbart stöd. Signalspaning visar att inkallade värnpliktiga i antika utrustning utgör första vågen. Andra och största vågen kommer utgöras av Putins lokala tjetjenska regionknektar. Sista vågen består av reguljära ryska förband med modern utrustning. Samtliga är under befäl av Ramzan Kadyrov, Tjetjeniens diktator. Brytpunkt 1 markerar vart våra linjer är. Brytpunkt 2 markerar positionen för fientligt artilleri och bandvagnsluftvärn. Men de kommer ha flyttat på sig, så utgå helt enkelt från att om ni flyger till brytpunkt 2 så har ni flygit för långt. Fienden kommer att avancera från brytpunkt 2 mot brytpunkt 1 i förvänta er att fienden får luftunderstöd från patrullerande jaktflygplan samt bombflygplan, jaktflygplan som anfaller våra linjer. Vänta tid att ange specifika mål för specifika flighter. Anfall tre mål ni kan med de vapen ni hinner landa. Spana speciellt efter Kadyrovs befälspost. Den är prioriterad måltavla för alla flights. Era plan står avstängda utan lastplattan. Det stämmer inte. Det är bara Su-25 som är avstängda. Resten är hotstartade eftersom de kallar dem så. Ni väljer beväpning efter eget huvud. Flygsträckan kommer bli väldigt kort, utan det är den här smala sträckan precis bortom Gurara som vi ska försöka försvara. Om allt går väl så kommer det finnas en blå linje utmarkerad på F10-kartan som markerar vart de egna linjerna är. Och radiokanalerna är som de alltid har varit. Jag öppnar fältet för frågor. Så om ni letar efter måltavlor finns de där? Staden eller flygplatsen? Sorry. Flygplatsen, de befinner sig på väg in mot kustvägen mot målområdet. Jag vill ha det till. Sekunder trafik, 20 taxi till bana 12. Hur ser trafiksituationen ut? Nu kanske vi har Ishtar på rätt kanal. Jajamensan. Fråga, mitt flygplan är lite trasigt. Går det att byta? Tror jag nu ifall man ska lyfta så känns det på backen och undrar det. Som är kanalen nu, men ja. Det går bra att hoppa in i ett nytt flygplan. Det är bara att hoppa back to spectator och sen välja omplanet på nytt. Kör du startar bana 12 och så vidare. Ingen har några invändningar. Förlåt jordman, hoppar jag ur och sen hoppar jag på server igen, eller? Du tar och väljer spectator. Return to spectators. Det finns i menyn där du väljer flygplan. Tackar. Sekunder traffic, shooter airborne. Har du något emot om jag lyfter med dig? Absolut inte. Rifle. Så kommer traffic, hail och taxa på 12.
Det ser ut som det är trafikstockning borta vid bron. Många sekundära explosioner. Jag repeterar, många sekundära explosioner. Sekundär traffic, söker lite banan på. Succumbent traffic, söker ta mot där. Succumbent traffic, hail on ta De snålar inte på kulsprutorna, alltså. Traffic, hail on avaktiv bana. Ja. Jag får ligga mycket på EBK. Det verkar vara, jag har talare plan än vad du har. Det stämmer. Ja, jag har kört bomber så att jag kommer gå ganska nära. Du har ju lite robotar så att... Rifle! At sweep, Kaido Breeder! Jag tror, har du tagit ut hela kolumnen? Det finns gott om mål kvar där som skjuter på oss. Där är det. Springfield 2-2 inom målområdet kommer med feta stora bomber. Shooter rifle! Med sprängmedel för att förstöra en sen dag. Ishtar närmar sig optimistiskt. Var borde jag leta? Cykla med traffic, Chevy 1. Tack så mycket. Titta efter vart vi skjuter. Jäkla massa kulsprut eld upp i luften. Så längs en kustväg så kommer du att hitta på den luften. Det syns nog ganska tydligt. Jag skulle säga att man kan inte vittna det. Men å andra sidan, vi har vision i divisionen, så det är ett bevis på att man kan vittna det snart. Finns det några båtar kvar eller är de sänkta? Just nu så har vi en stor mängd restriktion om vi försöker stå ut. Så vi har
liksom inte blivit som båtarna för tillfället. Precis, det var det jag frågade om. Bara dumt, så då går jag mot båtarna. Det där var Sphinx 22, jag bara tänkte att stilen var väldigt lik en 27 eller en Sphinx 29 där ett tag. Silver Traffic, Chevy 21, tack för Bamatop. Chevy 2, vilken den nu var, så bara 1-2. Hade det svårt att få låsning i sista roboten bara? Chikumea Traffic, Chevy 22. Här läggs i banan. Justera ljuskänsligheten på målsökaren. Det brukar hjälpa. Jag har ju sig inte problem med att se dem, det är bara att den ska låta. Traffic Chevy 1, flight to airport. Ishtar, se upp för Mantas också, jag blev nummer 9 skjuten här tidigare än det. Shooter rifle och det är sista för idag. Jag drar iväg och laddar om. Big boom bland tjetjenerna, men det verkar vara en trafikstockning där, så... Eller? Shooter återgår till Tsugumi. Tsugumi Traffic, Chevy 2-1, ta banatom. Oj! Jag kan ha skadat Weaver. Nej, jag klarar mig. Träffar jag dig? Nej, vad gjorde du för någonting? Det stod damage Weaver. Jag är verkligen inte van att flyga en fjärde lätt Viggen. Traffic Shooter är av banan, förbereder för tankning på laddning. Sugarman Traffic, säkert lite bana på. Sugarman Traffic, Chevy 2-1, håller kort.